Då har vi kommit fram till den del av lektionsserien i successionsrätt som handlar om testamente. Och testamente, ja, det är ett sätt för den avlidne att frångå de bestämmelser som finns i ärvdabalken som annars gäller för hur egendomen, det vill säga kvarlåtenskapen, ska fördelas när hen dör. Och ett testamente har ni ju säkert hört talas om, det begreppet. Såklart. Och ni känner säkert till att det har att göra med att man på något sätt bestämmer vem som ska få vad. Eller vem som ska få hur mycket och så vidare när man avlider. Jag ska gå igenom lite kort först vad ett testamente är. Vad det finns för olika typer av testamentstagare. Vad det finns för formkrav. Sen ska jag prata en del om undantag ifrån möjligheten att helt fritt bestämma via ett testamente hur kvarlåtenskapen ska fördelas. Ja, den som skriver testamentet kallas för testator och den som tar emot egendom genom ett testamente kallas då för testamentstagare. Så testator, den som fördelar egendom genom testamentet, och testamentstagare, den som är mottagare av egendomen via testamentet. Och testamentstagarna kan vi dela in i två grupper. Den ena gruppen kallas för legatarie och de har rätt till viss specifik egendom. Det kan vara så att man till exempel tänker att den här tavlan, den ska min kusin Maja få, för att hon har alltid gillat den så mycket. Men då är det viss specifik egendom som jag har specificerat till en viss specifik person. Det kan också handla om ett visst belopp. Maja ska ha 3000 kronor av mig, av min kvarlåtenskap när jag dör. Ja, då är det visst specificerat belopp. Så viss egendom eller visst specificerat belopp pengar. Det är legatarier. Universella testamentstagare, det är de som har rätt till antingen hela kvarlåtenskapen, alltså att man skriver att min kusin Maja ska ha allt rubb och stubb. Då är hon en universell testamentstagare. Eller en viss andel, 50%. Då behöver man inte fundera på, som man gjorde här uppe, ett visst belopp, 3000 kronor eller så, utan det kan man säga att hälften. Har jag då 10 000 så blir det ju 5 000 och har jag då 20 000 så blir det 10 000 och så vidare. Så då behöver man inte fundera riktigt på ett specifika belopp så som man gör till legatarien här. Eller återstående del efter att legatarierna har fått sin del. Så att kusin Maja ska få tavlan och 3 000 kronor. Resten går till den fantastiska idrottsklubben Östers IF. Fotbollsföreningen här i Växjö, fick jag det sagt också, att de är fina. Så kan man göra, man kan faktiskt testamentera till inte bara fysiska personer utan också så kallade juridiska personer, det vill säga till exempel föreningar och företag och sådär. Det är väl ganska vanligt, skulle jag säga, kanske inte att man testamenterar så mycket pengar till Östers IF, det händer nog allt för sällan, men att man testamenterar kanske till någon form av forskning eller så, det skulle jag tro är ganska vanligt. Begreppet juridiska personer pratar vi mer om i lektioner som har att göra med affärsjuridikskursen som jag har. Och framförallt då associationsrätten, där pratar vi om det. Om man vill veta mer om det begreppet. Så legatarier, universella testamentstagare, två olika typer av testamentstagare. Testamentet kan när som helst förändras, det vill säga att jag kan skriva ett idag så kan jag skriva ett nytt imorgon, och då gäller det som är imorgon framför det som är idag. Så här kan jag hålla på resten av livet. Det senast upprättade är det som kommer gälla den dagen jag dör. Så här kanske jag kan säga att kusin Maja ska ha den här tavlan, för att när jag skriver det här så gillar jag henne väldigt mycket. Sen så kanske vi bråkar och så skriver jag, nej kusin, tar jag bort henne ur mitt testament. Jag har skrivit ett testament där hon inte finns med. Men då har hon inte längre rätt till den där tavlan, till exempel. Formkrav. Vad krävs av den som skriver testamentet och vad krävs av själva testamentet?
för att det ska vara giltigt. Ja, man ska vara minst 18 år när man skriver testamentet. Har ju att göra med kanske att ja, myndighetsåldern är ju viktig i väldigt många avseenden. Inom avtalsrätten är det väldigt viktigt till exempel. Men precis som inom till exempel avtalsrätten så har man rätt att skriva testamenten. Man har också rätt att ingå olika typer av avtal för så kallade egenintjänade pengar från det att man är 16 år. Så det betyder att tjänar man pengar från när man är 16-17 år så har man rätt att testamentera den egendomen som man köper för de pengarna eller de pengarna. Det har man rätt att göra innan man är 18. Och det här framgår 9 kapitlet 1 paragrafen RB. Nu skrev jag ut hela, det var lite inkonsekvent. Annars brukar jag skriva 9.1 RB bara. Så fick det bli. Testamentet ska vara skriftligt och det ska vara undertecknat av testator. Det vill säga att här funkar det inte med bara att berätta för någon att det här är min vilja efter jag dör. Utan man måste skriva det och underteckna det. Och det ska också bevittnas av 2 vittnen som då intygar dess äkthet med sin namnteckning. Och även där kan man lägga till att vittnena måste vara minst 15 år. Och de får inte på något sätt beröras av testamentet. De får inte vara testamentstagare till exempel. För då har de ett eget intresse i testamentet. Det ska vara någon i förhållande till testamentet utomstående. Här kan man ta hjälp av jurister. Man kan också ta hjälp av vänner och bekanta och grannar och så vidare om man vill det. Det var formkraven. Då tar vi undantagen och de här är ganska viktiga och de är intressanta ur ett problemlösningsperspektiv. För att ofta så när vi får lite mer avancerade problem kopplat till successionsrätten så kanske de handlar om att någon person försöker testamentera bort all sin egendom. Men att det finns kanske vissa då tveksamheter kring huruvida de har rätt att göra det eller inte. Och där har vi då undantagen. Till exempel laglott. Begreppet laglott blir väldigt centralt här. En bröstarvinge har laglott. Det finns ett begrepp som heter arvslott. Det har jag varit inne på innan. Arvslott är den del av kvarlåtenskapen som en arvinge har rätt till om det inte finns ett testamente. Det vill säga, vi tar bara som ett exempel att den avlidna har 2 barn. Ja, då har vi lärt oss innan att enligt 2 kapitlet 1 paragrafen ärvdabalk så har de här barnen, det vill säga bröstarvingarna, rätt till lika del utav kvarlåtenskapen. Så respektive barn, respektive bröstarvingens del är alltså 50% utav kvarlåtenskapen. Så det ena barnets arvslott är hälften av kvarlåtenskapen om man har 2 barn, till exempel. Så arvslotten, det man har rätt till om det inte finns ett testamente eller något annat som inskränker framförallt om det inte finns ett testamente som säger något annat. Finns det då ett testamente som säger något annat? Till exempel att jag testamenterar bort all min egendom, jag har 2 barn i inspelande stund och jag kanske tänker att nej, men de ska inte ha någon av min egendom. Så att jag testamenterar bort rubb och stubb till idrottsföreningen Östers IF. Så fick jag sagt dem igen. När jag dör då så kan man ju då fundera på. Kommer mina barn verkligen inte få någon del av min kvarlåtenskap? Jo, det kommer de. För de har rätt till hälften av sina arvslott. Vi leker med tanken att jag har egendom värd 100 000 när jag då går bort. Det vill säga min kvarlåtenskap omfattar då 100 000. Kronor. Hälften av det ska tillfalla mina barn, 50 000 var, om det inte finns ett testamente. Om jag har testamenterat bort allting så ska hälften av varje barns eller varje legal arvinges arvslott ändå tillfalla dem om de är bröstarvingar genom det så kallade genom bestämmelsen om laglott i 7 kapitlet 1 paragrafen av ärvdabalken. Det kommer ge dem hälften av 50 000 var. Det vill säga 25 000 kronor var i så fall. Så laglotten begränsar möjligheten att fritt bestämma över sin kvarlåtenskap. Det här är ett väldigt omdebatterat område och det är möjligt att vi får se förändringar av detta framöver för att olika politiska läger tycker väldigt olika här. Vissa förespråkar att man ska ta bort laglottsskyddet till exempel så att man kan göra bröstarvingar arvslösa. För konsekvensen av detta är ju att man inte kan göra en bröstarvinge arvslös.
Om det inte är så, för det har, vet jag inte om jag kommer ihåg om jag pratade om det innan, men om man gör sig skyldig till exempel att man dödar den personen som har dött, att den dör på grund av att den legala arvingen dödade, ja, då har man inte rätt att ta arv. Så har man orsakat den andra personens död genom ett brott så har man inte rätt att ta arv. Och det gäller ju såklart även bröstarvingen. Så en bröstarving som dödar sin förälder till exempel har ju då inte rätt till sin laglott. Annars har de en oinskränkt rätt till sin laglott. Den del som kvarstår kallar vi för disponibel kvot. Den är disponibel på så sätt att den avlidne, fast i livet då, kan disponera den delen och själv då via testamentet bestämma vart den ska. Vi tänker oss igen att jag hade 100 000. Jag kan testamentera bort 50 000. 25 000 var ju mina två barns laglott, det vill säga hälften av deras arvslott som annars hade varit 50 000. Det som kvarstår efter 25 000 plus 25 000 är ju upp till 100 000, det vill säga 50 000. De 50 000 är min disponibla kvot och de kan jag testamentera bort hur jag vill. Vi ska se ett exempel på det sen. Särkullbarn har rätt till sin laglott direkt, det vill säga finns det en efterlevande make så har särkullbarnet rätt till sin del på en gång. Det här har att göra med tredje kapitlet, första paragrafen, första stycket där vi har bestämmelsen om att just särkullbarn, det vill säga barn som den avlidne har från ett tidigare förhållande eller i alla fall med någon annan än den efterlevande maken, där har det barnet rätt till sin del på en gång. Sen har vi någonting som heter stora basbeloppsregeln och det ger den efterlevande maken rätt. Efterlevande make finns inte med i arvsordningen. Vi har pratat tidigare om att enligt tredje kapitlet, första paragrafen, första stycket så ärver efterlevande make. Men de har ingen laglott som bröstarvingarna har, bröstarvingarna som finns i första arvsgruppen. Utan de kan bli arvslösa genom ett testamente. Så jag skulle kunna testamentera bort min frus rätt att ta arv av mig. Men hon är lite skyddad ändå av det så kallade stora basbeloppsregeln. För att om det visar sig att när jag dör och vi gör en bodelning, att hon får väldigt lite egendom i bodelningen tillsammans med den del som är hennes enskilda egendom. Vill man veta mer om de här begreppen, bodelning, enskild egendom och giftorättsgods, så tittar man på min lektion i familjerätt där jag pratar om just de begreppen. Om hon i bodelningen får tillsammans med sin enskilda egendom får ett belopp som motsvarar mindre än 4 prisbasbelopp. Och det ska jag prata om snart. Då har hon rätt att ur min kvarlåtenskap plocka så mycket egendom så att hon tillsammans med det hon fått i bodelningen och hennes enskilda egendom tillsammans blir 4 prisbasbelopp. Och ett prisbasbelopp det fastställs varje år. 2017 är prisbasbeloppet 44 800. Och det här har att göra med att man skriver i lagen 3.1 andra stycket, ärvdabalk, så skriver man inte 44 gånger 44 800 för att pengarna tappar ju värde. Vi har ju inflation. Och då så skriver man istället ett begrepp, prisbasbelopp. Och så ändrar man betydelsen av begreppet prisbasbelopp varje år i takt med inflationen. Vilket gör att 2017 så är det så här, 2018 kanske det är något annat och så vidare. Och just i år då, när jag spelar in detta, 2017, så har vi 4 gånger 44 800 som är 179 200. Det vill säga, min fru har, om jag dör, rätt till, om jag har testamenterat bort all egendom, så har hon ändå rätt att plocka egendom från min kvarlåtenskap så att hon tillsammans med den egendom hon har fått i bodelningen när jag dog och den egendom som är hennes enskilda tillsammans utgör ett värde av 179 200. Det är den stora basbeloppsregeln.
Vi har en liten barnbeloppsregel också som gäller för sambor. Och det är samma förutsättningar som vi hade i den stora barnbeloppsregeln. Fast i det här fallet så gäller det bara upp till 2 prisbasbelopp. Och det här framgår 18 paragrafen andra stycket sambolag. Där skulle jag haft ett parentestecken till. Så här har vi undantagen ifrån möjligheten att fritt bestämma själv genom testamentet hur egendomen fördelas. Vi tar bara hur ett case skulle kunna se ut där man ska resonera kring begreppet disponibel kvot. Olof är ensamstående och har 2 bröstarmingar, Elin och Kalle. Olofs totala egendom värderas till 1 miljon. Olof kommer inte så bra överens med sina barn och vill hellre att det lokala sjukhuset ska få hans kvarlåtenskap när han dör. Han vill därför testamentera bort så mycket som möjligt av hans totala kvarlåtenskap. Arvslotten utgörs av det som Elin och Kalle hade haft rätt till om det inte funnits något testamente. Det har vi gått igenom. Alltså 1 miljon är då den totala arvslotten, men hälften av det är ju det som är respektive barns arvslott. 1 miljon är egentligen hela kvarlåtenskapen. Sen är respektive barns del 0,5 miljon. Hälften av arvslotten utgör bröstarvingarnas laglott enligt 7 kapitlet 1 paragrafen ärvdabalk och kan inte testamenteras bort. Den andra hälften utgörs av en så kallad disponibel kvot och kan av testator testamenteras. Så, här har vi då 1 miljon kvarlåtenskap. Japp. Fördelat per barn blir det då 500 000 i arvslott. Men ja, precis, arvslotten per barn blir 500 000. Eftersom Olof vill testamentera bort så mycket som möjligt, så får vi helt enkelt se hur stor del är laglotten. Ja, men det blir ju då hälften av det som hade varit respektive barns arvslott. Om hälften av 1 miljon, det vill säga de är 2 barn, då blir det 500 000 var som är arvslotten. Hälften av det är 250 000. 250 000 plus 250 000 utgör 500 000. Så laglotten uppgår totalt till 500 000. Det som kvarstår är 500 000 i så kallad disponibel kvot. Och 500 000 kan alltså testamenteras till sjukhuset. Det var ett väldigt kort exempel på det. Jag har nog några övningsuppgifter som jag snackar lite grann om det här med disponibel kvot också, tror jag. Hoppas att det har varit givande i mitt resonemang om testamentet. Ha det gott!